Nästa punkt, som är punkt 7 på föredragslistan, det är något som heter aktualitetsprövning av Årböga kommunens översiktsplan mandatperioden 2014-2018 och ett beslut om antagande. Och varje kommun ska enligt plan- och bygglagen ha en aktuell översiktsplan. Enligt plan- och bygglagen ska kommunfullmäktige minst en gång under varje mandatperiod ta ställning till översiktsplanens aktualitet. Förvaltningen har tagit fram ett förslag till aktualitetsprövning som behandlas på kommunstyrelsens sammanträde den 15 juni 2016. Kommunstyrelsen tillstyrkte då kommunförvaltningens förslag till aktualitetsprövning och har i uppdrag att genomföra samråd med länsstyrelsen och Västra Götalands län. Och länsstyrelsen har inkommit med synpunkter och några andra instanser också därunder. Och sammanfattningsvis delar länsstyrelsen Årböga kommuns bedömning av översiktsplanens aktualitet i det att revideringsbehov föreligger för främst fördjupad översiktsplan för Årböga tätort och riktlinjer för bostadsförsörjningen. Länsstyrelsen lyfter bland annat klimat- och miljökvalitetsnormer för vatten som två teman vilka behöver behandlas mer ingående förslagsvis som tematiska tillägg till översiktsplanen. Och efter det har förvaltningen gjort en samlad bedömning då. Aktualitetsprövning av Årböga kommuns översiktsplan mandatperioden 2014-2018 daterad 2016-05-24 gör kommunförvaltningen följande bedömning enligt nedan. Översiktsplan 2006 potential Årböga 2006-2015 antagen 2006 tematiskt tillägg till översiktsplanen 2006 för Årböga kommun Vindbruk antagen 2014. Och så finns det ett tematiskt tillägg till ÖPE också som gäller, heter landsbygdsutveckling i strandnära lägen och det antogs 2015. Och så säger man fortsättningsvis att följande översiktsplaner är i behov av revidering. Fördjupad del av översiktsplan för Årböga kommun, Borgårda tätort, och den var antagen 1998, och delar av översiktsplan 2006 som rör Borgårda tätort. Det är en av punkterna som ska fördjupas då. Och jämställdhetsanalysen, där säger man så här, översiktsplanering som verksamhet hanterar frågor som samhällets fysiska struktur och utformning, vilket har en påverkan på varje människa i sin vardag. Ärendet aktualitetsprövning bedöms dock vara av sådan art att det inte är avgörande sätt påverkar jämställdheten. Och så föreslår förvaltningen då att vi ska anta aktualitetsprövning av Årböga kommuns översiktsplan mandatperioden 2014-2018 som är daterad då den 24 maj 2016. Och så finns det bilaga 1 och bilaga 2. Ettan är aktualitetsprövning av Årböga kommuns översiktsplan mandatperioden 2014-2018. Och bilaga 2, länsstyrelse i Västra Götalands län, sammanfattande redogörelse Årböga kommun daterad den 2016-08-19. Och där har vandrat igenom samhällsbyggnad och samhällsbyggnadsutskottet och slutligen hamnat hos kommunstyrelsen som föreslår fullmäktige att anta aktualitetsprövning av Årböga kommuns översiktsplan mandatperiod 2014-2018 daterad 2016-05-24. Därmed får vi anse att ärendet är föredraget och jag lämnar ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Ja, herr ordförande, fullmäktige åhörare, det här är ju steg två kan man säga. Först tog vi vision som vi arbetade med mycket och länge och kom fram till väldigt bra resultat. Detta är steg två, att vi aktualiserar den översiktsplan vi har som gjordes ursprungligen 2006. Och anpassar den efter den lagstiftning som är nu och de tillägg vi har gjort, bland annat det här med landsbygdsnära eller strandnära boende i landsbygd. Och det hade vi uppe här och antog det i fjol. Och nu är ju då vidare, det vi går vidare med är fördjupade översiktsplaner, så kallad FÖP kallar man den, det här kallar man ÖP, och sen finns det tematiska utveckling, översiktsplaner kan man ha, TÖP kallar man dem och så vidare. Och det kommer vi jobba med och försöka arbeta med medborgardialoger och kanske blir det lagt i beredning. Jag vet inte riktigt vilken väg det tar. Det kommer politiken bestämma så småningom.
Men det här är steg två i att jobba vidare med översiktsplan, planering och så här. Och planen är att vi ska ha den här översiktsplanen, att vi ska göra såna här aktualitetsförklaringar utav den varje mandatperiod och rulla vidare för att göra en helt ny översiktsplan varje gång man behöver förändra några saker. Det känns som ett ganska mäktigt arbete. Det rör sig om hundratals sidor i en översiktsplan. Att man istället då aktualitetsförklarar och jobbar vidare med delar av översiktsplanen. Tack så mycket. Ingen mer har begärt ordet. Kan vi då anse att överläggningen avklarar det? Svaret är ja. Och då finns det bara ett förslag till beslut, och det är kommunstyrelsen som då föreslår att fullmäktige antal aktualitetsprövning av Årböga kommunens översiktsplan för mandatperioden 2014-2018, och den är daterad 2016-05-24. Kan då fullmäktige besluta så? Ja. Svaret är ja.